Vecka 3. Nya möjligheter. På tredje dagen hölls ett bröllop i kanan i Galileen och Jesu mor var där. Jesus och hans lärjungar var också bjudna på bröllopet. Vinet tog slut. Och Jesu mor sa till honom:" De har inget vin." Jesus svarade:" Låt mig vara, kvinna, min stund har inte kommit än. Hans mor sa till tjänarna, ”Gör det han säger åt er.” Där stod sex stora stenkärl för vattnet till judarnas reningsceremonier. Vart och ett rymde omkring hundra liter. Jesus sa, ”Fyll kärlen med vatten”, och de fyllde dem till bredden. Sen sa han, ”Ös upp och bär det till bröllopsvärden”, och det gjorde de. Värden smakade på vattnet, som nu hade blivit vin. Eftersom han inte visste varifrån det kom, men det visste tjänarna som hade öst upp vattnet, ropade han på brudgummen och sa ”Alla andra bjuder först på det goda vinet och på det sämre när gästerna börjar bli berusade, men du har sparat det, det goda vinet ända till nu. Så gjorde Jesus det första av sina tecken. Det var i kanan i Galileen. Han uppenbarade sin härlighet, och hans lärjungar trodde på honom. Johannes evangeliet kapitel 2, vers 1-11. Detta är den andra veckan under rubriken ”Vad ville han?”. Förra veckan handlade om att han kallar människor att följa honom. Han ger oss ett mönster att leva i och en kallelse att uppfylla. Denna vecka handlar om att han kan förvandla våra omständigheter. Utgångspunkten är berättelsen om när Jesus förvandlar vatten till vin. Berättelsen om vinundret i kanan är inte ett inlägg i alkoholdebatten. Det handlar inte om dryckesvanor och gamla sedvänjer. Det yttre skeendet är en bröllopsfest och problemet med att vinet tagit slut. Men själva undret, att Jesus gör vatten till vin, handlar innerst inne om vem Jesus egentligen är. Hela berättelsen är en illustration av vad han kan göra med oss och våra liv. Dag 15. Har du suttit med en kaffekopp i handen en varm vårdag på ett kafé och bara njutit av solen? Har du legat på en solvarm klipphäll en sensommardag och upplevt hur underbart det är att leva? Eller har du gått genom en höstskog i eldens alla färger och känt hur tacksamheten över livet stigit till ytan jag tror att alla människor kan uppleva förtrollade ögonblick. Tillfällen när vardagen genombryts av en sorts överväldigande känsla av tacksamhet och förundran. Kanske kan man säga att det är tillfällen då vatten blir till vin. Alltså tillfällen då det som är alldeles vanligt och vardagligt färgsätts och får en smak och fyllighet som överraskar oss. Det är detta som händer när Jesus kommer in i människors liv. Han förvandlar vatten till vin. Det som vi upplever som vatten, utan smak och färg, förvandlar Jesus till vin, alltså något moget, smakrikt och kraftfullt. Detta är hemligheten i den andliga gemenskapen med Jesus. Hans närhet gör att det mest vanliga och enkla kan förvandlas till kraft och smak. Kanske är det just detta du behöver uppleva idag. Hur din vanliga vardag blir förvandlad och upplyst av Jesus. Andlig övning. Kan du känna att vatten blir till vin i ditt liv? Lärjungaskapet handlar om att leva så nära Jesus att denna förvandling ständigt pågår. Sök Jesu närhet, be om förvandling. Gud välsigna dig den här dagen.